Målet för oss är att inte bara ha funktionella hus, de ska vara väldigt snygga också. Därför jobbar vi med de bästa arkitekterna. Just nu så bygger vi hyresrätter i Östra Salabacke, Rosendal och Gränby. I mitt arbete sätter jag hyresgästen i centrum. När jag tar fram lägenheter är det viktigt för mig att det blir lägenheter som folk kan bo och trivas i. Wallenstam fortsätter att bygga hyresrätter i ett växande Uppsala. Alla behöver bostad